och välkomna till dagens program om kungafamiljen här i Gamla Uppsala och landskapet. Idag så tänkte jag att vi ska fördjupa oss i det här med den norra platån. Vi ser platån här nedanför. Och den platån använde man från ungefär 300-talet, från folkvandringstid, ända in i medeltiden. Nu står vi här på norra platån och just här så låg det faktiskt ett hus som man byggde ungefär 600 efter Kristus. Och det här huset, det har haft otroligt fina fynd i sig. Trots att man bara grävt lite grann så har man hittat en verkstad innehållande smidesföremål. Man har hållit på med keramik, man har gjort glas, pärlor och man har faktiskt även jobbat med granater. De här små härligt röda ädelstenarna. Och man har hittat över 600 stycken små stenar på ett område som var ungefär 3 kvadratmeter stort. I närheten har man också hittat hur man har jobbat med guld och granater med inläggningar. Och det gör att vi tror att de här stora fina svärden och föremålen som man alltid har sagt att de är importerade faktiskt kan vara tillverkade här också i Gamla Uppsala. Verkstadshuset, det kommer att brinna ner. Och strax därefter så kommer man att bygga ett nytt hus. Även det är ungefär 40 meter långt. Men man lade ungefär en meter åt sidan. Kanske var det för att man skulle få själva byggnationen att kunna hålla på platsen. Den här byggnaden vet vi faktiskt inte vad man använde till. Men vi vet att den städades ur och brändes antagligen samtidigt som man brände den stora kungahallen, salen på södra platån vid 800-talet. Norra platån kom att stå tom under väldigt lång tid. Och det var inte först under medeltiden som man faktiskt kom att bygga på nytt här ute på norra platån. Men det tänkte jag ta upp i ett annat program. Så vi syns då. Hej!